Stora Segerstad Naturbrukscentrum i Småland och Uppsala yrkesgymnasium Gälla erbjuder utbildningen skogligt basår. En utbildning som de två naturbruksskolorna ger i samarbete med Sveriges lantbruksuniversitet, SLU. Det skogliga basåret ger en bredd av praktiska erfarenheter och teoretiska kunskaper. Du som avslutade det skogliga basåret med godkända resultat har en bra grund att stå på samt platsgaranti vid Sveriges lantbruksuniversitets skogsmästarprogram. Mitt namn är Kristin Hög och jag läser min andra termin vid det skogliga basåret på Stora Segerstad Naturbrukscentrum. Jag har alltid varit intresserad av skog och friluftsliv och i framtiden vill jag arbeta med något där jag kan få vara med och utveckla skogsnäringen. På gymnasiet läste jag naturvetenskapliga programmet och därför passade det skogliga basåret mig väldigt bra. Det ger mig rätt behörighet och en bra grund att stå på inför mina kommande studier vid SLUs skogsmästarprogram. Jag heter Lukas och Slinren och läser min andra termin vid det skogliga basåret. Jag kommer från Hälsingland så under min utbildning hyr jag ett rum med helpension på Stora Segerstads naturbrukscentrum. Utbildningen har gett mig jättemycket vänner, gemenskap och framförallt massor av ny kunskap och praktisk erfarenhet. Det är bra att basåret består av både ett utbildnings- och praktikpaket. Det ger behörighet och platsgaranti till skogsmästarprogrammet. Det skogliga basåret är en rak väg in till skogsmästarprogrammet vid Sveriges lantbruksuniversitet. Ansök om din plats på antagning.se.